Dort. Ett. Två. Kör. Invändigt så har vi nummer ett, T-Rex Face. Utifrån kommer nummer sex, Call Me Brodda. Sedan följer fem, Sim Gagarin, tre, Paradise Bird. Sedan har vi nummer två, Senita Kronos, sju, Paladin. Och avslutande nummer fyra, Catching Fire. Men nu den första kurvan så leder nummer ett, T-Rex Face. Har i rygg nummer fem, Sim Gagarin. Tredje häst är nummer sex, Call Me Brodda. Som fjärde tre, Paradise Bird. Sedan är det två, Senita Kronos. Ett, T-Rex Face i ledningen. Första 500 meterna efter 1.18. Följs närmast av nummer fem, Sim Gagarin. Sedan är det nummer sex, Call Me Brodda. Tre, Paradise Bird. Femte häst är två, Senita Kronos. Sedan är det sju, Paladin. Och avslutande nummer fyra, Catching Fire. Nummer ett, T-Rex Face leder. Före nummer fem, Sim Gagarin. Tredje häst, nummer sex, Call Me Brodda. Kilometertiden är 19 och när vi börjar sista varvet så gör vi det med nummer 1 T-Rex Face i ledning. Före nummer 5 Sim Gagarin. Första häst i andra spår nummer 7 Paladin. Ut som första häst i andra spår nu nummer 5 Sim Gagarin. Då har vi 6 Call Me Brodda och 7 Paladin i andra par. I andra spår sedan nummer 4 Catching Fire har invändigt 3 Paradise Bird. Och sedan avslutar nummer 2 Senita Kronos. 700 meter återstår, ett T-Rex Face, längden före 5 Sim Gagarin. Där bakom är det 6 Call Me Brodda och nummer 7 Paladin. Nummer 1, T-Rex Face leder med 5 Sim Gagarin snett utvändigt. I rygg på ledaren finns nummer 6 Call Me Brodda, fjärde hästen nummer 7 Paladin. 1 T-Rex Face, 5 Sim Gagarin, före 6 Call Me Brodda, 7 Paladin. Där bakom 2 Senita Kronos. Hästarna är strax inne på upploppet. Leder gör nummer 1 T-Rex Face. Utvändigt 5 Sim Gagarin. 7 Paladin försöker. Det gör också nummer 2 Senita Kronos. 1 T-Rex Face. Rycker undan någon längd före 6 Call Me Brodda och 5 Sim Gagarin. Och 100 meter kvar så har nummer 1 T-Rex Face skaffat sig några längders ledning. Och är på väg mot debutseger. 1 T-Rex Face. Ludvig Colgini inleder tisdagskvällen på Jägersro med en debutant. T-Rex Face, grattis. Tack så mycket. Härligt när de kommer ut nu, treåringarna. Barfot och allting. Ja, eller nej, skor och boots och allting på sig. Lite träningsbalans, men det är härligt när de kommer ut och visar sån fantastisk fin uppfattning som man gjorde här i både värmning och i provstart och allting. Springer små flummor, tittar på lite saker och så, men hade full koll på när de kom utvändigt sådär. Så är det underbart att köra sådana hästar. Den här hästen har du såklart haft koll på sen första början. Vad utmärkte sig i hagen? Hur utmärkte han sig i hagen? Ja, alltså, han var mest bara grov och fyrkantig och sådär. Och så inte sådär speciellt. Det ser sånt ut som en stjärna, men däremot när vi började träna honom och han växte till sig och började bli lite ädlare och sånt, så visade han fin teknik och väldigt bra uppförande. Han har aldrig gjort ett fel. Och sen nu i höstas, så det var några månader sedan, så ringde Hans Adelsson, men så tyckte han att jag skulle sälja riktig häst till Alf Svedulf. För han hade precis köpt en galoppör och riktiga Alf och erbjöd den här hästen, för det tyckte jag kunde vara passande. Och han slog till och köpte, och det var gratulera. Ja, verkligen. Det var en bra början. Och loppet då? Nej, det var hur lätt som helst. Han bara sprang och flumma. Och när jag kallade på honom lite här av upploppet så bara försvann han ifrån. Så det är en klasshäst. Mm, härligt. Racing Rib, Dynamite Light är det väl? När man tittar på V64 ikväll. Ja, det är det. Racing Rib har ju ett rätt hyggligt läge faktiskt. Han är en offensiv häst och väldigt stark. Och sådär, så jag kör framåt direkt. Dynamite Light, han har ju dåligt läge, men vi inbillar oss istället att han går bäst bakifrån. Han har gjort ett par riktigt bra lopp bakifrån. Så att, med lite tempo så är han med där framme. Nu frågar jag inte om Elstein, men det kanske jag inte behöver. Eller?
Nej, jag ska värma honom först för att de var så där nöjda med honom i sista jobbet, men de ville att jag ska känna på honom i värmningen, så att känns han inte bra så stryker, men känns han normal så stryker, eller så kör vi. Mm. Och han har tränat bra hela vintern alltså. Härligt Ludde, stort grattis till det här. Tack så mycket. Och grattis Alf Svedul som ju tack så mycket. Köpte T-Rex Ace nyligen då, eller? Ja, det var några månader sedan. Nej, det var nog i slutet på året alltså faktiskt, så det är inte så länge. Nej, så det var en bra början det här. En bra ja, än så länge en klockren rekommendation. Ja, jag snackade med Ludde på idag innan han ringde och talade om han skulle starta. Så och, då jag sa, ja, jag behöver ju lite vinna, jag har inte såna lugn längre. Men du skulle ju kommit till mig innan, sa Ludde. Ja, jo, såklart. Det stämde ju. Ja, verkligen. Han sa väl också, håll dig nära vinnarsäker, sa han inte det? Jo, det sa han. Ja, ja. Jo, det var ju mer eller mindre, det var lite halvklart då. Härligt. Stort grattis, lycka till framöver med T-Rex. Tack så mycket. Ska vi ta den här så slipper du gå ut i snö.